Vi kollar på hur kursmöte 1 kan se ut när det är klart. Det är 3 uppgifter. Uppgift... Här har vi. Eller allting ska exekveras inifrån containern. Och jag har säkert sagt det förut, men anledningen är att alla ska exekvera saker och ting utifrån samma miljö. Så därför kör vi från en docker-container. Tredje uppgiften här, det är att skapa en MI-sida. Det har ni ju gjort ganska många gånger. Där finns färdig, ni kopierar in den ifrån exempelmappen bara. Det enda jag egentligen vill ha här är redovisningstexten. Och det är för att skulle Canvas gå ner till exempel, eller att de byter lärarsystem eller plattform, så finns det kvar på studentservern. Jag vet också att det är många som tycker att det är kul att pilla med just hemsidor. Så ta tillfället i akt och anpassa denna utifrån kanske Linux som operativsystem, eller vissa har gjort den, byggt sidan som en terminal och pillat med det och fått det att funka och så här. Gör vad ni vill, ni behöver inte göra någonting förutom redovisningstexten. Det är 2 uppgifter också. Den första, kommandon 1 heter den. Det är, bytte namn på den idag, det är för att det kanske kommer fler. Så den får heta 1. I mappen kommer 01/commands. Så ska ni skapa först och främst en fil som heter info.bash. Där i så ska ni lägga alla de här kommandorna som utför de här delarna. Till exempel enbart operativsystemets namn, kommandot uname. Och kikar vi på det så kan vi se att det går ju jättebra. Nu gör jag detta från VSL, men det blir likadant inifrån en container. Då ska det alltså stå uname på den översta raden. På nästa rad visar en kalender över enbart juli 2023. Det är kommandot cal. Det finns inte inbyggt, så att då får ni installera BSD main utils. Där i så finns kommandot cal. Här får ni börja leta efter lite options. Ni kanske behöver köra unminimize för att få tillgång till manualen. Titta där i och hitta vilka options eller vad det är som kan behövas för att skriva ut enbart juli 2023. Hela det kommandot lägger ni på nästa rad. Inget annat, ingen numrering eller punktlista eller, utan enbart kommandorna. Därför att det är en bashfil och jag tänker exekvera hela den. Jag kör inifrån en container, så kör jag alla kommandorna 1 och 1 så att man får se vad som händer då. Var gärna noga, eller gärna, ni ska vara noga med att få till datum som är formaterat på detta sättet. Och nästa så ska det vara utrymme i megabyte. Jag upprepar detta därför att tidigare år så har man fått alla möjliga sorters inlämningar. Men det står i megabyte, då är det kommando du med några options. Eller något, vad det nu kan vara. Men vi ska ha det i megabyte. Sen kör vi en kaos här också. Ut med en valfri hälsning. Publicera mappen commands. Inga konstigheter. Nästa heter struktur. Där finns det i exempelmappen så finns det en mapp som heter structure. Med en ihopskakad mappstruktur. Det är några mappar och filer. Återigen, ni ska skapa en fil. Answers.bash. Den ska gå att exekvera rad för rad. Och det den ska göra är att se till så att det blir den här strukturen. Det där är då answers.bash ska det stå där. Så mappen A ska innehålla filerna 1 och 2. B ska innehålla 3 och 4 och så vidare. Och för att testa det här då. Det här är utskriften av kommandot tree. Så tree. Då får man se nuvarande mapp och dess mappstruktur på det här sättet. Finns det inte så är det bara att installera. Apt install tree. För att testa det, om man kopierar in en ny mapp från exempelmappen, lägger den i containern, sen så tar ni och kopierar in eran answers.bash och lägger den i containern och sen kör ni den.
Och sen så använder ni tree för att se hur det ser ut. Om det ser ut så här, då är ni färdiga. Publicera. Och så backar vi och så kollar vi sista delen här. Det är den videon som jag gör nu. För att testa inlämningen så kan ni köra ett webbtest KOMOM 01. Det är webbtest KOMOM 01. Och det den gör är att kolla filnamn och så att de ligger på rätt plats. I nuläget. Tanken är att man ska kunna göra mer med webbtest i framtiden. Men vi ska ha cal.png i commands, info.bash i commands, answers.bash i structure. Är det grönt, då kommer jag börja rätta och kolla hur det ser ut. Är det rött så får ni komplettering och då bara gör om det och lämna igen. Det är inga konstigheter, ni kan det här nu. Kursmodell 1. Lycka till, en liten introduktion.